Välkommen till Babbel. Vi sitter här idag med en cirkusdirektör, Trolle Rolin. Välkommen. Tack så mycket. När startade Brasiliak? Brasiliak startade... Cirkus Brasiliak startade för 120 år sedan, 1899 faktiskt. Och vi är idag världens äldsta cirkus som reser runt. Sen har vi ju hållit på med cirkus innan det. Långt, långt innan cirkusen startade så har vi varit artister och uppträtt på olika sätt. Hur gammal var du när du började på cirkus? Jag har faktiskt fötts in i detta, så att från den dagen jag föddes så har allting runt omkring mig bara handlat om cirkus. Så jag har vuxit upp på cirkusen och lekt på cirkusen och börjat jobba på cirkusen och allt som tillhör. Hur blev du cirkusdirektör? Hur jag blev cirkusdirektör? Ja. Det började att man fick ansvar för lite olika saker runt omkring. Bland annat tältet och transporterna. Alla lastbilar som förflyttar cirkusen från en stad till en annan. Och sen när pappa kände att jag var redo att ta över så fick jag så småningom ta över cirkusen och allt ansvar för allihopa. Du tillhör resande folket. Mm. Kan du berätta? Ja, resande folket. Vi har ju i 12 generationer har vi rest runt och varit resande underhållningsmänniskor. Vi har artister. Vi har rest runt och många av oss spelar musik och många var cirkusartister och konstnärer helt enkelt på ett sätt eller annat. Och där har liksom vi inte varit på en fast punkt hela tiden, utan vi har alltid rest. Och för väldigt, väldigt länge sedan så var det faktiskt hela världen vi reste. Och nu på senare tid så har du själva Brasiliak bara hållit sig i Sverige. Men jag reser ju själv mycket utomlands och letar nya artister och letar nya talanger till cirkusen. Mm. Var har ni rest någonstans? Jag har ju varit på de flesta ställena som man kan vara. Och cirkusen på 50-talet reste över hela Europa. Och var även nere i Mellanöstern. Östra Europa, mycket i Ryssland och Ukraina och även Västeuropa. Så lite överallt kan man säga. Mm. Vilken land var det speciella som du har varit på? Jag tycker att varje ställe man kommer till har sin skönhet och sina både goda och onda saker. Det kvittar om man kommer till Paris eller om man kommer till Hudiksvall uppe i norra Sverige. Liksom. Varje ställe så försöker jag alltid hitta både gott och ont och komma ihåg och ta med mig på min resa. Så det är svårt att ha ett liksom favoritställe, för att om någon nämner ett ställe som jag har varit på så har jag alltid både goda och dåliga minnen från det här stället. Så att det är svårt att ha en favorit faktiskt. Vad betyder det för dig att vara med i resande folket? Vad det betyder för mig att vara resande? Mm. Jag ser ju resande som ett levnadssätt, en livsstil. När man kommer till den punkten där man inte känner hemlängtan, där man inte känner att man behöver komma hem eller åka hem, för att hemmet är där man är just nu. När jag är med min cirkus i en viss stad, då känner jag att men där är jag hemma när jag är på cirkusen. Och då har man redan utvecklat ett sätt att leva på. Nu har ju jag inte gått från ett liv till ett annat, utan jag har ju levt det här livet ända sedan jag föddes. Och det har de flesta i min familj gjort. Jag tycker att på något sätt känner man en viss frihet. Men samtidigt så har livet sina begränsningar, så det är inte så lätt alltid. Men samtidigt så känner man sig väldigt fri och inte fast på ett ställe. Har du bott här verkligen hela ditt liv? Nej, inte ännu. Mm.
vem var först i din släkt med att jobba på cirkus? På cirkus, oj. Det är från mammas sida. Jag skulle säga ungefär 230-240 år sedan så var det någon som beslutade sig för att bli artist inom cirkuskonsten. Det var faktiskt någon som gick på lina. Jag tror han var från Frankrike från början. Och vi räknar 1700, början på 1700-talet räknar vi. Och sen därifrån så har ju då familjen utvecklats och lärt sig olika konster och fortsatt vara cirkusartister. Så det var väldigt, väldigt länge sedan. Ni har slutat med djur, berätta. Ja, cirkus för mig och faktiskt generellt har jag alltid varit någonting som anpassar sig för publiken, för de som kommer och tittar på cirkus. Anpassning betyder att man alltid kommer med något nytt för att göra publiken glad så att de går därifrån och är nöjda med det de har sett. Och djuren på cirkus har på senare år inte varit så attraktivt för publiken. Publiken har inte velat se djur på cirkus längre. Och det kan handla om många olika anledningar. Bland annat så är det många som tycker att djuren inte mår så bra av att resa runt och så. Och sanningen är ju att det inte är lätt att resa runt med djur och ge djuren det de behöver för att de ska må bra. Och därför tycker jag istället att lägga all min energi och kraft på allt annat som skapar en cirkusföreställning. Akrobater, clowner och massa annat roligt som tar fram den här magiska känslan. Så det handlar egentligen bara om anpassning för framtiden och utveckla cirkusen. Vad har ni för attraktioner? Attraktioner? Vi har haft jättemycket olika attraktioner. Alla attraktioner som fanns förr i tiden försöker jag att ta tillbaka. Starke mannen och den mänskliga kanonkulan och massa sådana spännande saker som människor gjorde förr i tiden som man inte ser längre. Jag vill att publiken ska kunna komma och se något spännande varje gång de kommer på Brasiliak. Och det tills nu har vi lyckats med det. Det är inte lätt, det är det inte. Man får hela tiden tänka framåt och tänka på säkerhet också. Så det är mycket saker som spelar roll när man skapar en föreställning. Vad är roligast med ditt jobb? Att träffa människor och träffa människor från hela världen och faktiskt göra dem glada. Jag får min energi och blir glad av att ha gjort andra människor glada. Det tror jag är det huvudsakliga i mitt jobb som ger mig energi att fortsätta. Det är det här liksom, när jag ser att människor blir glada av det jag har gjort och gett dem, då blir jag glad. Så det tror jag är nummer ett på min lista. Sen är det ju mycket annat också som är roligt med mitt jobb. Man får lära sig mycket språk, man får resa mycket. Men det har ju sina mörka dagar också när det regnar och snöar och det blåser och det är inte så roligt. Väder spelar mycket roll för oss, men inte för föreställningen, för det är ju in i tältet. Men jag tror det är framförallt att göra människor glada som har varit min, som är nummer ett på min lista faktiskt. Hur ser en dålig dag på jobbet ut? En dålig dag på jobbet? Ja, det är faktiskt vädret, det är det. Så att vi har ju faktiskt någonting som publiken inte tänker på, och det är det här stora tältet som måste upp varje dag och ner varje kväll. Och när det är kallt och regnigt och blåsigt, då är det inte så roligt att bygga det här tältet. Men samtidigt så får man ju hitta det positiva i situationen så att det blir kul, det blir det alltid i slutändan. Ska dina barn ta över cirkusen? Det får de välja själv. Men jag brukar alltid säga så att när jag var liten så hade jag ju cirkusen som min lekstuga. Och att få kunna växa upp och sen jobba på sin lekstuga som man hade när man var barn. Det är svårt att inte välja det i livet. Det är väldigt enkelt att liksom ta det beslutet att man vill vara kvar för resten av livet när man har haft så roligt där. Så att det är ju ett fritt val för allihopa. Du vann pris som årets medelpunkt. Berätta.
Årets medelpunkt är ett pris som delas ut i södra Sverige för någonting som har, för någon som har gjort någonting för kulturen i Skåne. Och jag gjorde en del förändringar för cirkuskulturen och kulturen generellt och liksom lyfte cirkus i Skåne. Någonting som har varit, haft en väldigt låg profil under så många år och årtionden. Och det uppmärksammades och de valde att ge mig det priset och det var en stor ära för mig att ta emot det här, för man gräver oftast ner sig i sitt jobb och tänker inte mycket på vad det har gjort, utan det får man ju sen reda på med sådana här utmärkelser och naturligtvis publikens reaktioner. Så att det var dels chockande, men samtidigt kände jag mig väldigt stolt när jag fick det här priset. Så det är ju första kulturpriset som har getts åt någon inom cirkus, inom cirkuskonsten i Sverige historiskt. Så att det var väldigt stort för branschen, det var det faktiskt. Hur länge brukar du sova på morgonen? Det är bäst jag vaknar. Du turnerar och letar artister världen över. Berätta. För mig är det väldigt speciellt att ha en föreställning som är unik. Och just det här med att ge publiken någonting som de inte har sett förut. Och kräver det att man letar de här artisterna som man vill ha med sig. Och det, då måste man ju resa runt för att hitta de här människorna. Vi får ju naturligtvis mycket ansökningar och jobbansökningar. Men, vilket vi använder oss av också. Men de här speciella människorna ute i världen, då får man ju leta upp. Är det inte jobbigt att resa runt så mycket? Nej, det är ju inte det, för att jag har gjort mitt resande till en livsstil och det har det varit ända från början, så att jag känner inte att det är jobbigt, utan man är van vid det. Jag händer ofta att jag ändrar planer under min resa till exempel, och det påverkar inte vad jag har med mig eller sättet jag lever på något sätt. Utan det är en del av mitt liv. Det är det faktiskt. Ja. Vilket är det bästa numret du sett? Det bästa numret jag har sett? Oj. Det är väldigt svårt att svara på den frågan, för att jag har sett så otroligt mycket och själv skapat så otroligt mycket. Där finns många kategorier inom cirkus. Allt från folk som jonglerar och akrobater som slår volter och starka män. Och så att det finns många olika och det är svårt att välja en favorit. Vilken är det konstigaste numret du har sett? Det konstigaste numret jag har sett, det var en människa som jag kallade för den mänskliga fontänen. Han, innan han gick in på scen så drack han 15 liter vatten. Oj. Så han drack 15 liter vatten, vilket är, kan vara dödligt för en människa att göra på en gång så där liksom. Men han hade ett sätt att kunna blåsa upp magsäcken och dricka de här 15 literna, och sen när han kom upp på scen så spydde han upp vattnet. Fast det var ju inte grumligt, utan det var ju rent. Och folk tänker ju var vattnet kommer ifrån, men det var faktiskt från magen, så att han. Sen efter själva, när vattnet hade kommit upp, så gjorde han likadant med bränsle och tände fyr på den. Så han var en fakir, en eldslukare, men han hade utvecklat det här. Han var ju konstig. Han kunde liksom ta i sig vätskor utan att kroppen fick problem. Så att han, det är nog det konstigaste jag har sett och konstigaste jag har jobbat med. Faktiskt. Om du inte hade blivit cirkusdirektör, vad hade du gjort då? Jag brukar ofta svara på den frågan med att säga att istället för att vara cirkusdirektör så hade jag hellre varit cirkusartist. Jag hade fortfarande varit i branschen, för den är så otroligt. Den är liten i den stora världen, men i vår värld, i cirkusvärlden, så är den väldigt bred och stor. Så att det finns alltid någonting som man kan göra, även om man inte, om man nu inte vill vara cirkusdirektör till exempel. Vad är viktigast i ditt liv? Vad är viktigast i mitt liv? Glädje och vara glad. Att finna positiv energi. Och finna ett sätt att dela med sig av det.
Att göra andra glada. Mm. Vad är det bästa med Malmö? Det bästa med Malmö? Att det är så mångkulturellt. Att det finns så mycket människor från olika delar av världen. Och så mycket människor med olika sätt att tänka. Man känner sig som att man är utomlands. Helt enkelt. Man träffar så mycket olika människor och folk tänker på olika sätt. Och det, jag tror det är mångkulturella. Det är det som gör Malmö så speciellt, skulle jag säga. Hur ser framtiden ut för cirkus? Framtiden är väldigt, väldigt utmanande. Men samtidigt väldigt öppen för oss. Så länge man tänker på utveckling och tänker på att skapa föreställningar och cirkus för framtiden. Har man det i tankarna hela tiden så är det bara rakt framåt faktiskt. Det ser väldigt ljus ut. Vi får tacka för intervjun. Ja, men tack själv, och det var jätteroligt att komma hit.